Kraven på energianvändningen i byggnader har skärpts och med nya lösningar kan även befintliga byggnader renoveras eller kompletteras för att få dem mer energieffektiva. Dessa lösningar måste vara effektiva, alltså enkla, pålitliga och prisvärda. Företaget Boxmodul har tagit fram en lösning på ett fasadelement som fästs på befintlig vägg och består av en 300 mm EPS som är plåtbeklädd. Fasadelementet monteras med en 22 mm ventilerad luftspalt mot befintlig vägg. Fasadelementet har testats på Energikuben vid Luleå Tekniska Universitet. Energikuben används för att möjliggöra byggnadsfysikaliska tester i reell miljö och har utbytbara sektioner, en gavel och en del av vägg. Fasadelementet har testats och redovisas i examensarbetet som heter Värme, luft och fuktvandring i byggnad, påverkan från ett prefabricerat fasadelement, som är skrivet 2013. Syftet var att se vilken påverkan fasadelementet hade på en befintlig del. I denna fallstudie användes den utbytbara gavelsektionen. Mätsensorer placerades i de olika materialskikten genom väggen. Mätsensorerna registrerar temperatur och fukt varje timma. Rådatan lagras för att sedan kunna analyseras vid mätperiodens slut. Tester gällande lufttäthet utfördes med hjälp av en så kallad blower door. En blower door består av en fläkt som försätter byggnaden i övertryck respektive undertryck. Resultaten mäts och redovisas i Sverige i liter per sekund kvadrat. Testerna visar hur stort läckaget är genom otätheter i klimatskalet, som i till exempel anslutning vägg och tak. Vid övertryck blåser fläkten in luft i byggnaden. När man försätter byggnaden i undertryck så tränger uteluften in genom otätheter. Om temperaturen mellan inne och ute skiljer sig med omkring 10 grader kan man använda sig av en värmekamera som visar på var läckagen uppstår. Vid våra tester uppstod läckage framför allt i skarvanslutning till de utbytbara sektionerna på energikuben. En rapport utförd vid Chalmers tekniska högskola 2012 med titeln Byggnadsfysikalisk undersökning av modulyttervägg bygger på genomförda datorsimuleringar som visar på att fasadelementet kräver en luftspalt. Detta för att kunna ventilera bort fuktöverskottet som kan uppnå kritiskt fukttillstånd för träbaserade material. Om det kritiska fukttillståndet uppnås finns det risk för att fuktproblem kan uppstå. Det tidigare nämnda examensarbetet resulterade i att fasadelementet inte gav den isolerande förmåga som var önskvärd på grund av den uteluftsventilerade luftspalten. Fortsatt forskningsfråga blev hur påverkan skulle bli om man tätade luftspalten. Denna fortsatta forskningsfråga blev ett projekt i kursen Utvecklingsprojekt Bygg. Luftspalten tätades och samma tester som tidigare genomfördes med temperatur, fukt och lufttäthet. Efter provtryckning visade resultaten att lufttätheten ökade mot för tidigare genomförda tester efter att luftspalten tejpats. Alltså så uppstod mindre läckage genom klimatskalet med en tät luftspalt. Rådatan från mätsensorerna analyserades och två tillfällen valdes ut. Dessa två tillfällen skilde sig från varandra gällande temperatur och relativ ånghalt utomhus. Dessa tillfällen valdes för att få en så stor variation som möjligt till utvärderingen av påverkan från en tät luftspalt. Första tillfället visar på att det uppmätta värdet och det beräknade för temperatur respektive relativ ånghalt följer varandra genom materialskikten i ytterväggen. Det andra valda tillfället visar på att den uppmätta temperaturen och den relativa ånghalten i cellplasten skiljer sig mot för det beräknade. Detta beror mest troligt på trögheten i cellplasten som gör att temperaturförändringar tar längre tid än för övriga material i väggen. Den slutsats vi dragit från genomförda analyser är att den korta mätperioden inte kan spegla hur en tät luftspalt skulle fungera under en längre tid i praktiken. Alltså kan vi inte utesluta att det finns risk för fuktproblem med en tät luftspalt där fuktöverskott inte har möjlighet att ventileras ut.